Hej allihop och mycket välkomna ska ni vara tillbaka till Tillberga julkalender 2022. Ja, idag är det 23 december, det är fredag. Och inte vilken vanlig fredag som helst, utan det är faktiskt dagen före dopparedagen. Dagen innan julafton. Jag tror att det är så att den här dopparedagen är ju den, när man hade det här, när man kokade skinka så var det skinkspadet kvar. Och det är det på julafton gjorde man i ordning och doppade brödet i ett gott bröd. Jag tror att det är så. Annars får ni googla. Jag har här bredvid mig, jag har tidigare i kalendern pratat om Augustas kokbok som är skriven av Mats Lundqvist. Lokal författare som har skrivit några böcker också. Den är en djupdykning i livet kring restaurangen på järnvägsstationen i Tillberga. Dels är den full med fina recept. Bland annat kan jag ta ett här, biff à la hamburg. Kommer jag att göra. Det är innanlår, smör, ansjovis, ägg. Skär ut lagom skivor av innanlår och stek som vanligt. Läck ett förlorat ägg och en benfri ansjovis på varje biff när den serveras. Jo, jag tackar jag. Och det här är en bok full av trevliga recept. Allting från kakor till hela menyer. Det är djupdykningar i olika kuriosa. Hur man viker servetter. Hur vedspisen har utvecklats genom åren. Och framförallt så är det, får vi träffa spännande människor från Tillbergas historia. Ett viktigt historiedokument. Så det här är någonting som jag kommer att läsa under min ledighet under julen. Trevligt. Och mat är ju alltid, det är alltid gott så att säga. Helt klart. Ja, den här julkalendern har varit fantastisk att göra tillsammans med er. Och det som slår mig det är att dels att träffa alla trevliga människor som ute i Tillberga som hejar och hejar på och tycker att det är kul. Men framförallt så vill jag säga att den här samlingen som vi gjorde kring den här statsmissionens insamling till statsmissionen som vi fick nöjet att lämna över 10 000 kronor och ett gäng presenter till behövande familjer. Så är det också kontakten med artister som har varit, känns väldigt speciell. Att det är många som vill vara med och stödja, dels att vi kan erbjuda bra kultur i Tillberga men även vara med i den här själva insamlingen. Och den här som jag ska presentera nu bakom lucka 23 är en mycket trevlig bekantskap. Ett gäng som var med på nya Rallarsvingen. Som hade en härlig karisma och stöttade oss i det här jobbet att känna alla skulle vara delaktiga. Gjorde sitt yttersta för att bjuda in alla framför scenen på god show och även göra en insats för de som kanske inte kunde komma ut utan satt kvar inne på äldreboendet, inne på mötesplatsen. Men där de professionellt plockade upp dem och gav dem också en show. Och det här är en ny bekantskap som sagt och ja, jag säger inget mer. Häng med bakom lucka 23. Och vi kommer att göra vårt yttersta för att ha dem på besök här under 2023. Så, välkomna till lucka 20, vad blir det? Inte 24, det blir lucka 23. Det är fantastiskt alltså. Idag är det dagen före dopparedagen, den 23 december! Och vi systrar i The Hebe Sisters är så glada över att få vara del av Tillberga julkalender. Ja, och imorgon är det ju faktiskt julafton. Så hoppas att det är många som kommer kolla på Kalanka. Ja, det kommer vi i alla fall. Du vill ha, kan du få.
du på lycka väntar, så ska du finna den en gång. Fast i ditt hjärta kanske gråter, så kommer drömmen åter med kärlekens vackraste sång. La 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 la. Och hoppas att vi ses i Västerås under 2023. Ja. Hejdå. Hejdå.